Tjena! Just nu så sitter jag i Grekland på Korfu. Men jag tänkte bara ge en liten snabb månadsuppdatering utav min portfölj. Det är många som frågade. Så nu kommer vi gå igenom, juli månad. Men en liten disclaimer. Jag är som sagt på semester. Trots att jag nu filmar lite här. Så jag har inte jättebra koll på börsen. Men ja, det är lite så här det ser ut. Så här sitter jag och filmar just nu. Sitter i min lilla apartment här va. Så ja, men vi hoppar in och kollar min månadsöversikt. Och om du är intresserad av att se lite mer typ resor ifrån Albanien och Grekland som jag just nu är i och har varit i, så skriv jättegärna en kommentar så kan jag försöka få till en lite resevideo kanske. Vi kör, vi hoppar in. Så mitt juli på Avanza. Hur gick det? Vi kollar. Visa min månad. Ditt totala värde ökade med 7 643 kronor. Och då ser vi att insättningar uppgick till 2600 kronor. Utvecklingen uppgick till 5 110 kronor. Fick 205 kronor i utdelning och övrigt 353 kronor. Och det här är ju min privata portfölj och min företagsportfölj inkluderat allting då. Jämfört med månaden innan så är det ju bättre. Här ser vi en ökning på 20 000 kronor, men det stämmer ju inte riktigt eftersom att insättningar uppgår till 22 000 kronor. Så hoppar vi vidare. Jag beklagar för flygplanet som flyger här om du hör det. Nästa sida. Så här gick det för dig jämfört med snittet på Avanza. 0,45% plus. Lite under snittet på Avanza. Men lite bättre än OMXS30. Och USA gick ju väldigt starkt. Jag vet faktiskt inte varför det är på grund av detta. Men sen får man också tänka på att jag har lite buffert på kontot med. Så jag har en stor sparkassa. Jag tror det är kanske, jag vet inte hur mycket det är exakt. Men det kan också påverka lite grann. Okej, vilka innehav gick bäst då? Jo, Castellum gick absolut bäst. Plus 21 573 kronor. Ja, under juli månad är det ju, så gick fastigheter ganska starkt. Vi ser Cibus, som jag också köpte lite mer utav. Är man medlem så får man reda på ifall jag köper eller säljer någonting i realtid. Så fastigheter gick väldigt starkt. Jag har ju länge pratat om att jag hoppas på en studs upp i fastighetssektorn, så det är kul att se. Investor A plus 2700. Waystream gick ner en hel del. De hade en rapport som marknaden inte gillade. Minus 12 000 kronor där. Evolution gick också ner lite grann och Duni gick ner en del också. Tittar vi på månadsöversikten så har vi 4 juli plus 13 000 kronor och 6 juli minus 22 000 kronor. Jag misstänker att det har att göra med Waystreams rapport, att den var den 6 juli. Jag har det inte i huvudet som sagt, men det är så det ser ut. Och privatekonomen kommenterar, nu är det ju Felicia här som kommer ge de här rapporterna och inte Niklas längre, för han har ju slutat och gått till Carnegie. Snackar om här att börsen gick i sidled, stannade på minus 0,3. Var lite värre för OMXS30 då, så det beror lite på vad man tittar antar jag. Sen årsskiftet är breda Stockholmsbörsen upp typ 10%. Kul! Alltid gött med plus. Vi får väl se hur det slutar liksom i slutet på året. Och sen lite annat mumbo jumbo, räntebesked och annat som jag inte riktigt bryr mig om så mycket om jag ska vara helt ärlig. Rapportperioden har passerat. Ja, det var väldigt mycket rapporter. Mest köpta aktierna Investor. Det är bra. Tele2. Inget som jag är något stort fan av. Handelsbanken. Intressant kanske. Saab och SSAB. Mest sålda. Mips. Ja, hade en ganska taskig rapport. SBB. Ja, lite högre risk där med. Har faktiskt ingen koll på SBB just nu. Volvo Cars, Activision, Blizzard och EQT. Fonderna ser också trevligt ut. Jag ser att många jagar globalfonderna nu. USA har gått ganska starkt. Jag skulle ta det lite försiktigt med att köpa allt för mycket globalfonder just nu. Det är alltid bra att ha sitt sparande, men kanske inte att man viktar upp för mycket när det har gått så jäkla bra i USA faktiskt. All right, vi hoppar vidare. Hur ser det ut på nästa? Yes, här är översikten då. Plus 7 643 kronor. Utveckling i procent 0,45 och i kronor plus 5 000 kronor. Så det är ju skönt. Så vi kollar företagsportföljen kanske. Företagsportföljen är ju en tanke då att jag ska kunna investera bolagskapitalet igenom. Och den är jag lite mer transparent med. Den här brukar jag främst visa upp till medlemmar, men också visar jag upp den i vissa livestreams. Så är man med under mina livestreams så brukar jag gå in och visa den här. Den består av Castellum, Investor och Lundbergs. I år har vi en utveckling på 12% upp. Ett totalt värde i dagsläget på 146 000 kronor lite drygt, eller 147 000.
Sen har vi några fonder, så här satsar jag mer på index och lite mer liksom lågavgiftsfonder. Det ska vara en ganska trygg portfölj. Köpte Castellum, det var väl kanske inte jättesafe, men ja. Så ser det ut i alla fall. USA-index, Länsförsäkringar, det är den som är tyngst, den har gått bäst. Avanza Zero och Avanza Sverige. Så en kombination av väldigt mycket index och investmentbolag då. Men vi hoppar in och kollar på månadsöversikten där med. Så hur gick ditt juli, visar min månad. Ditt totala värde ökade med 3 743 kronor. Och inga insättningar gjordes, inga utdelningar och övrigt minus 290. Här har jag varit lite passiv för att jag har haft semester som sagt. Och jag investerade ganska mycket i Castellums nyemission, så därför har det inte skett några insättningar. Det får jag bli bättre på. Hoppas att vi kommer en rejäl krasch. Och jämfört med juni så var det bättre. Lite bättre helt enkelt. Men jag tror att till stor del så har det på grund utav Castellum att göra. Jämfört med snittet så gick portföljen upp 2,5% här. Avancianens snitt 1,37, så bolagsportföljen slog Avancianen. OMXS30 minus 2,5, USA plus 3. Så där slog jag inte då. Castellum får jag tacka för den fina skjutsen, kul. Plus 4 500 eller 4 700. Investor upp, Lundberg upp, så det var kul. Investor B står som såld, för att det jag gjorde, om man kollade min tidigare video, var att jag sålde Investor B och köpte Investor A. Just för att jag tjänade ett par 100 spänn, eller sparade det, eller vad fan man nu säger. Just för att Investor B var dyrare än Investor A. Avanza Zero och Avanza Sverige ner då. Som alltid gick upp och ner under månaden. 18 juli 2100 kronor, 6 juli minus 3000 kronor, så det var väl en liten nedgång den dagen. Ja, så plus 3700 kronor, totalt värde plus 4000 i utveckling, 2,5% upp. Gött! Så det var min månad på Avanza, en liten snabb update bara utav portföljen. Och som sagt, vill du se mer utav mina resor till exempel, så kan du följa mig på Instagram där jag heter Marcus Lindblad. Jag har öppnat upp mitt privata konto där, så där delar jag mina resor. Och även ifall du vill se mer content ifrån typ resor, så har jag ju som sagt filmat en hel del. Så skriv en kommentar, så kanske jag kan dra ihop någon liten travel compilation, eller liksom visa upp, så kan jag visa upp all god mat jag har ätit och hur mycket allting har kostat och sådana grejer. Jag kan tycka att det hade varit roligt, men ibland ifall man blandar två nischer så vet jag inte vad folk tycker och tänker, och får inte lika mycket klick och sånt, men ja, skitsamma. Nu ska jag gå till restaurangen, för jag är svintrött efter 22 000 steg upp och ner för ett berg. Och sen så upp och ner för berget igen för att komma tillbaka. Så nu ska jag fan med äta med en fet gyros. Så vad säger vi? Ja, Malakas eller något sånt där ifrån Grekland. Ha det så gött, skål och njut utav sommaren. Jag hoppas att ni har fått lite fint väder där hemma. Nu ska jag njuta ännu mer utav solen och en fin gyros eller någonting som sagt. Och en öl. Jag är helt slut i mina ben. Ja, tack så mycket för att du har tittat och för att du följer min kanal. Ha det bäst, så ses vi i nästa video. Malaka.